Lars Pettersson. Best off med Thomas Pettersson. Och sitter många och tänker, har det varit så mycket som har varit bäst egentligen? Nej, men mycket har varit off. Jag är inte teckenspråk, så jag bara, yeah man, jag fattar ingenting. När Robinson kom och sa, nu blir det fredagsmys. Man stod där och jobbade, så kom den bukhinna. Flappet, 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 flappet. Så låg det som en nedkasad tuban över hela Nille. Tack så jävla mycket. Var det fredag hela veckan efter det, kan man väl säga. Så att, det att jag då gör som vi i Halmstad gör. Talar klarspråk. Vi i Halmstad går inte in på JC och säger, hej, jag ska ha en t-shirt. För vi säger som det är, jag ska ha en kortarmad sportskjorta.